En applåd! Ja, jag kan bara säga så att och är det något mer du vill säga så säger det, annars så lämnar jag över scenen till er. Varsågoda, lycka till! Oh.
Klinten Kultur och deras underbara ledare för ett underbart arbete. Det var något av det absolut trevligaste jag sett. Tack ska ni ha, ungdomar! Tack så jättemycket! Och vill ni ha någonting att äta och dricka så bjuder vi på det där nere. Det fixar ni. Ta väl en bra. Tack ska ni ha för ni kom. Jättebra. En applåd för dem! Team Frösunda ser jag här också. Tack så jättemycket. Ja, mina damer och herrar, då är det som så att det kommer att bli en litet lugnt här inför oss. För nu lämnar vi över ner till rallyt. Så där är målgången på rallyt går att vara. Sen 19.00 så har vi Stefan Jodla med Sigblad här på scen. Med sin underbara kur från kurslaget. 20.30 så har vi då lite maj. Går ni och kollar rallyt nu?
Tack så mycket.